brister för vår dag. Att jag ska tvingas gå från hus och hem till barn på barn. Sina sidor, men det är inte bara negativt, men jag tittar på mina låtar och rätt ofta jag nämner ordet flicka, liksom flicka hit och flicka dit, och det blir en viss ålder så slutar man använda det till sina jämnåriga och sina respektive och så vidare, så de låtarna går bort fullständigt, så tänker man, det har kommit en ny generation, så låtarna kanske gäller plötsligt för några andra, plötsligt står slaget om en flickas hjärta om en helt annan person. Jag sticker på dem på trumman! Thank you.
Okej. Okay.